fått hem den nya klassställningen och jag tror att den redan är populär, om man ska säga. De gillar den. Jag hann inte ens börja bygga klart innan de började hålla på och klösa på den. Och du låg redan på den här plattan innan jag ens satte ihop den. Det är mysigt. Jag glömde ju en del. Jag glömde att skruva på den här, missade jag, korgbädden. Så blev det. Det är en godkänd idé. Ja. God morgon, det är lördag och jag sitter och lägger upp videon från förra helgen på YouTube. Och jag ska kolla igenom den först också innan den publiceras. Jag har väl bara suttit och redigerat nu på morgon, klockan är inte så mycket. Den är 10. Och Jimmy jobbar som vanligt typ på helgerna. Och katterna är ute. Och Fluffy är där. I flygbiten. Ja. Ja. Och jag tänkte... Ja, nu blev den klar. Så nu tänkte jag kolla igenom den. Och snart käka någonting. Ja. Reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're
Du måste ha sjungit på den låten, för jag har inte. Nej, nu fick jag den här på huvudet som Linnea gör på TikTok. Du. Det är så jäkla varmt för AC:n har slutat fungera i bilen, så jag dragit ner rutan, men det hjälper ju inte. Det är för fan lika varmt ute. Så jag hoppas den inte är trasig, för det droppade under bilen när vi var och spelade Pokémon förra helgen. Jag tror AC:n har svårt att bestämma sig, för nu blåser det lite kallare här igen. Det är så till och från hela tiden. Jag har precis varit och spelat lite Pokémon, och nu ska vi in och käka lite. I'm marveling your eyes, swimming in your sky. I've never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright.
Mitt batteri håller på att dö, så jag tänker att jag ska ladda det så att jag kan fortsätta filma idag. För jag har inte köpt det till batterien. Jag sänkte spegeln lite grann. Batteriet dog. Men som sagt, jag har flyttat på den. Jag vet inte om det fortfarande är för långt däremellan, så jag kan inte flytta för mycket. Nu ser jag ju mycket mer av mig själv än vad jag gjorde innan. Och Jimmy, hoppas jag ser sig själv här uppe. Innan satt den lite högre upp och lite mer ditåt typ. Och så har jag ju målat uppe på den där. Vi får se när grejerna kommer på plats. Jag tror jag kommer behöva måla kanske igen. Det var ju ett litet märke här. Det lossnade ju färg efter spegeln hade stått på den här. Så jag vet inte om jag behöver spackla det där lilla också och måla en gång till innan jag är nöjd. Och jag har hållit på diskat och donat och försöker få någorlunda ordning. Det är söndag och jag jobbar ju imorgon och jag orkar inte göra någonting. Jag har jobbat nästan. Så jag vill få så mycket som gjort idag. Och jag har ju målat klart i alla fall dörren. Jag kommer inte ihåg om jag filmade på det. Satt på nya handtag. För de svarta, alltså det roséguldet kom fram hela tiden. Det liksom, ja men det jag sprayade lossna. Så det blev liksom inget fint. Men det där blev bra tror jag. Med super. Och så har jag ju hållit på kladdat här. Ja, jag gillar vitt. Som många vet. Och den här golvlisten. Ja, socken heter det. Den var så jävla ful. Men jag kommer behöva måla en gång till på det. Och här inne är det fortfarande lite kaos. Jag har inte fixat. Men är din katt här ute? Det är lilling. Jag verkligen älskar den här nya ställningen. Ja. Det är mysigt. Och Molly, hon är ute någonstans. Jag tror att det är ganska varmt idag. Jag vet inte vad jag ska på, men jag går ju fortfarande runt i grammas byxor och bara någon tröja på. Klockan är 2 och jag ska åka och hämta Jimmy när han har slutat jobbet. Och det är om mindre än en timme. Så jag hinner nog inte städa klart. Och det märks att det är varmare ut och för så fort nu också när jag städar, det blir så varmt. Så jag ska väl försöka städa av lite till. Så slipper jag så mycket sen när vi kommer hem. För då blir det väl bara äta och ta det lugnt. Förmodligen, ja. Och du ligger och myser med gosedjuret. Myser du med Nining? Jag visste inte om han skulle uppskatta att få ett gosedjur. Men jag läste om att vissa kaniner gör det. Jo då. Han ligger och myser med den där jämt. Eller om man använder det som kudde, jag vet inte. Men han ligger ofta och slickar på den också. Och gosar med den. Vart det en bra flyfising? Ja, en flyfising. Bra. Vi ska ju åka och spela Pokémon. För nu är det så här roligt igen, för nu under en viss period så är det Pokémon som man typ aldrig ser annars. Och ja, vi är Pokémonära. Men det är roligt, men vi kommer ju ut också. Så det är bra så. Vi ska till vårt bästa stället där vi går. Så ja. Motion samtidigt som spel. För liksom, om jag bara ska gå ut och ta en promenad. Bara sådär.
Alltså jag kan inte det. Alltså jag får ont och jag blir så uttråkad. Men alltså när vi spelar Pokémon, då kan jag gå nonstop alltså. Utan att ens typ tänker på det, utan att sen börja känna att jag bara blir typ trött. För som den där Pokémon-helgen. Alltså när vi kom dit vid 10 typ på morgon och spelade till 6 på kvällen. Alltså vi gick ju stor del av den tiden. Så att, ja. Men det är tråkigt att det blir typ bara på sommaren då, när det är fint väder. Men, vi ser. Ja, jag ska väl fortsätta fixa. Jag vet knappt vad jag ska fixa, för det är så stökigt hemma. Fast det börjar bli bättre. För där är alla mina målargrejer. Den där ska tunnan. Ska dammsuga kanske av lite till igen. Gick du in nu, lillen? Va? Kom du in, tjejen? Och så ska jag ju ta bort kläderna som ligger där inne. Jag kan inte ställa någonting på den än. Ska få bort det där. Få bort det här. Så ja. Jag har lite att dola med. Jimmy har slutat jobba nu, så jag tänkte åka och hämta upp honom. Så ska vi åka och spela. Tell me in my mind, it's within the mirror, then I ain't nobody perfect.